Hindrar liggbåsen dina kor från att göra sitt bästa? Inredningen i stallet har betydelse för hur mjölkkorna producerar. Att ligga ner och vila är ett av kons viktigaste beteenden. Så ju bättre liggbåsen passar, desto mer mjölk. Kor använder ett särskilt rörelsemönster, både när de lägger sig och reser sig. Och resningsbeteendet kan ge svar på hur väl liggbåsen fungerar. När en ko reser sig använder hon sig av en gyllene regel från fysikens värld, hävstångseffekten. Huvudet används som en motvikt framåt och hävstångseffekten gör att kon får upp den tunga bakdelen. För att hävstången ska fungera behöver kon rörelseutrymme, så det är viktigt att det finns tillräckligt med plats framåt och att inga rör sitter i vägen. När bakdelen väl är uppe så tar hon hjälp av sina framben för att fullfölja resningen. Ett ben placeras då en bit framför bogen så att hon kan pressa sig uppåt och bakåt. Om något hindrar henne från att sätta fram den ena klöven blir det besvärligare att resa sig. Hon behöver också tillräckligt med utrymme uppåt för att slutföra resningen. En ko som reser sig ska kunna genomföra hela resningen i ett svep. Om liggbåsen hindrar dina kor kan du till exempel se att de blir stående på knäna eller att de behöver krypa bakåt för att kunna resa sig. Tveka inte att kontakta oss om du har frågor eller vill ha rådgivning.